Hej och välkomna till Skånes FFs webb-tv-sändning. Först och främst vill vi beklaga föregående sändning där det tydligen inte gick som vi ville i tekniken. Så sändningen har inte riktigt kommit ut. Vi har dock bandat den och den kommer att läggas ut här under eftermiddagen. Och det gäller då damer. Nu har vi kommit till fram till här junioren och hoppas vi att det kommer funka här då. Och då har vi 8 stycken segrande lag från föregående omgång. Vi har 8 stycken sidade lag som kommer in. De kommer att dras växelvis mot varandra. Det som styr är vad segrande lag från föregående omgång har spelat. De har spelat borta föregående omgång, spelar de hemma nu och tvärtom. Därmed kan låtningen börja. Första lappen läser vi Lunds SK. Och de spelar borta. Det vill säga, de har fördel av hemmaplan denna omgång. Och de kommer möta Landskrona Boys. Lunds SK ställs mot Landskrona Boys. Match nummer 2 har vi IFK Malmö och de spelar hemma, så vi lägger dem på bortaplan. IFK Malmö ställs emot Kristianstad FC. Kristianstad FC hemma mot IFK Malmö. 2 matcher avklarade. Framme med match nummer 3. Där så vi IFK Hässleholm. Spelar hemma föregående omgång. Nu spelar borta nu. IFK Osby. Det blir IFK Osby hemma mot IFK Hässleholm. Läser vi Bjärreds IF. Spär borta, spär hemma nu. Bjärreds IF ställs mot Trelleborgs FF. Match nummer 5. Malmö City FC spelar hemma. Så vi lägger dem på bortaplan. Och Malmö City möter IF Lödde. Närmar sig slutet i bollarna här. Mindre och mindre lag kvar i skålarna. Och det är FC Rosengård 1917. De spelade hemma i föregående omgång. Ställs mot Kvarnby IK. Malmö derby. Kvarnby IK möter FC Rosengård 1917. Staffanstorp United FC spelar borta för fördel av hemmaplan på Staffansvallen. Staffanstorp United FC möter Lunds BK. Framme
Framme vid sista bollen. Spänningen. Och där har vi FC Trelleborg. De spelar borta så de får hemmaplan. FC Trelleborg kommer att möta sista sidan laget vi har på lappen här. Och det är Eskilsminne IF. FC Trelleborg ställs mot Eskilsminne IF. Det var låtningen för herrar och juniorer. Och matcherna är tänkta att spelas onsdagen den 2 maj. Man får spela fram till söndagen den 6 maj. Vill man byta datum eller tid så ska man meddela förbundet detta senast nu på onsdag den 11 april. Och det gör man på vårt elektroniska matchensformulär på vår hemsida. Vi tar lite lunch och så är vi tillbaka klockan 13.00. Då är det pojkar 14 och pojkar 16 kvar att köra idag. Tack för att ni tittade!